Isak, som ju brukar vara med annars, han är ute på resande fot. Det är spännande. Som vanligt. Ja, just det. Han är en riktig globetrotter. Sen har vi haft med oss Jonna Bornemark och Daniel på Jas Jordklot. Tekniker Bengt Zetterman och programassistent Klara Lundén. Själv heter jag Johan Torstensson.